Hej, Marcus på Kaching här. Idag ska vi prata lite grann om iPhone 4. Vi ska titta lite grann på specifikationer på själva telefonen. Lite grann på funktionaliteten. Det som man först möts av när man får en iPhone 4 i handen är ju att utseendet har gjorts om gentemot de tidigare modellerna. Man har nu glas på både framsidan och baksidan till skillnad mot den gamla som hade plast på baksidan. Man kan se på min här att den är lätt repig då. Och det ska man då ha rått bot på med glaset på baksidan. Man har en rostfri ram hela vägen runt som även fungerar som antenn och ja, allting är monterat på den i telefonen. Så den blir väldigt hållbar. På ovansidan har vi ett 3,5 mm uttag för hörlurar. Vi har en mikrofon som används till brusreducering. Vi har av och på knappen. På andra sidan så har vi platsen för SIM-kortet och i iPhone 4 så är det microSIM. I botten har vi dockningskontakten som används både för att ladda, för att få ut videon och kunna köra ut ljud. Vi har högtalare och mikrofon i botten. På andra sidan så har vi volymkontroller för samtal och även för ljudet när man till exempel spelar spel. Och vi har den lilla strömbrytaren för att stänga av ljudet på den, till exempel ringsignalen. Och här är det värt att poängtera att den lilla strömbrytaren slog man väldigt lätt om på 3GS:en och på den här har den blivit betydligt trögare. På framsidan så har vi högtalare och vi har en kamera. Och vi har hemknappen som används till ett flertal olika saker. På baksidan har vi en 5 megapixels kamera och vi har nu även fått en lysdiod som fungerar som blixt eller som lampa när man filmar. Om vi då ska gå vidare och kolla lite grann på specifikationerna i den här telefonen så har den blivit aningen mindre. Den är cirka 5 mm smalare på det här hållet än mot 3GS och den är ungefär 3 mm tunnare. Men fastän att den har blivit mindre till formatet så väger den 3 gram mer. Kanske inte så mycket. Den har en processor på 1 GHz. Och det är lite mer än vad det var i 3GS:en. Den är på 600 MHz där. Nu ska man tänka på att det är olika typer av processorer så man kanske inte kan jämföra dem rakt av mot varandra. Båda telefonerna har samma processor för grafik. Kameran som jag sa tidigare på baksidan av iPhone 4 är en 5 megapixels kamera gentemot 3GS:en då, som har en 3 megapixel. Du filmar i HD med iPhone 4. Kameran på framsidan som är till för Apples FaceTime som är en form av videosamtal kan man säga. Fungerar i dagsläget bara mellan iPhones, fjärde generationens iPod och ska även funka i Mac. Det är VGA-upplösning på den. En av de stora problemen med de tidigare iPhonerna var att det var ganska kort batteritid på dem. Det har man försökt att råda bot på i 4:an. Batteriet i iPhone 3GS:en är på 1219 mAh och i 4:an så är det på 1420 mAh. Normalt sett när jag använder min 3GS under en dag så hamnar jag på någonstans runt 10-15% batteritid när jag kommer hem från jobbet. Och då tågpendlar jag bland annat en timme till och från jobbet där jag läser bloggar och lyssnar på musik. Med iPhone 4:an så upplever jag att jag har någonstans mellan 10-30% mer batteri när jag kommer hem. Men det skiljer från dag till dag beroende på hur mycket samtal man har ringt och så. iPhone 4 har även ett snabbare VLAN än vad 3GS:en har. Och det kan vara någonting som är väldigt mycket värt när man sitter hemma kanske och surfar i soffan eller kollar på streamande film. Andra nödiga fakta är att du har ett gyro i den här telefonen också vilket gör att du får noggrannare avkänning beroende på hur man rör i telefonen. Det har väl inte kommit jättemycket spel då som kanske är den huvudsakliga tillämpningen av det, men det kommer att komma mer som nyttjar det här då. Minnesmässigt så finns de här då för i tre olika varianter vad det gäller lagring. Kollar man på RAM-minne så har iPhone 4 dubbelt så mycket. Den har
512 MB RAM-minne och 3GS:en har 256. En potent telefon vad det gäller hårdvara. Jämför man den med till exempel Galaxy S och Desire HD som är två andra populära telefoner, så har iPhone 4 en skärm som har betydligt mycket högre upplösning. Den har 960 gånger 640 pixlar, medan konkurrenterna har 800 gånger 480. Om vi går vidare och kollar lite grann på tester här då. Om vi säger att vi ska starta ett program jämfört mellan de här två telefonerna, så är iPhone 4 snabbare. Om vi testar genom att starta Angry Birds, som är ett av mina favoritspel. Vi klickar på båda två samtidigt här, så börjar de att ladda. Man ser att iPhone 4 laddar upp snabbare än vad 3GS:en gör. Och där är iPhone 4 igång i spelet. Och där kom 3GS:en. Och där kan man ju då se att den processormässigt är snabbare. Vill man testa VLAN:et så kan man ju till exempel surfa in på caching.se, som är en bra återförsäljare av mobiltelefoner. Då ska vi skriva in adresserna på de här. Och om vi då trycker på båda två samtidigt så börjar de att ladda. Och där börjar sidan komma på iPhone 4 och där kom den på 3GS:en. Där är den klar på iPhone 4 och 3GS:en jobbar fortfarande. Och där är den klar. Det är ju en bild då både av hur snabb processorn är där nere för att rendera upp sidan, men även då att VLAN:et är snabbare i iPhone 4. Ska man titta lite grann på vad som finns i den då funktionsmässigt med program, så finns det en del både mer nyttiga och onyttiga funktioner. Det finns röststyrning på den. Då får man hålla inne sin hemknapp eller mittenknappen på sin handsfree. Telefonen säger blip blip och man kan till exempel be den att spela nästa låt. Ingen träff hittades. Och då säger telefonen att ingen träff hittades, för i den här telefonen så finns det ingen musik inlagd. Men det är väldigt smidigt om man har sin telefon i fickan och använder handsfree och trycker på. Ingen träff hittades. Och det finns ingen låt som heter så heller. Tangentbordet på den är ju ett tangentbord på skärmen. Man kan vid första anblick tycka att knapparna är ganska små och osmidiga att trycka på. Men Apple har en väldigt fin funktion som gör att trycker man någon bokstav fel här och där så kommer den fortfarande att klura ut vilket ord det är. Det fungerar förhållandevis bra. Det finns App Store som är Apples program där man kan ladda ner applikationer till telefonen. Och där finns tiotusentals, kanske till och med hundratusentals spel och program. Allt ifrån små roliga saker till nyttiga grejer för att komma ihåg och förbättra sitt liv. Någonting som slog mig med den här telefonen från början är sms-funktionen. Till den telefonen som jag har haft i alla fall så fick man ett sms liggande i sin inkorg bara. Här så får man en lång konversation där alla sms:en följs åt efter varandra och det är lättare att hålla koll på vad man har sagt. Hemskärmen på telefonen är ju första sidan som man kommer till när man startar den. Här ligger alla programmen som ikoner. Man kan välja att gruppera de här ikonerna och få till exempel sina spel i en katalog. Och det är en funktion som då kom i och med iOS 4 som är, följer med iPhone 4. Finns att installera på sin äldre iPhone om man så skulle vilja. Till sidan om startskärmen, om man drar den åt sidan, så hittar man en sökruta. Där kan man söka på precis allting i telefonen. Du kan söka efter program, den söker bland dina mail, i din kalender. Det kan vara jättesmidigt om man till exempel ska köpa en present till någon som fyller år och haft en konversation över mail eller sms vad man ska köpa för någonting. Telefonen har multitasking, vilket också är en nyhet i iOS 4. Det betyder att du kan till exempel ha på din musik från Spotify i bakgrunden medan du läser nyheter eller skickar mail.
Och sen som vi pratade om tidigare då, så finns FaceTime som är Apples lösning på videosamtal. Tyvärr kan vi inte pröva det nu eftersom det bara fungerar iPhone till iPhone eller andra, vissa andra Apple-produkter. Sen finns ju den stora springande punkten här som många har diskuterat, och det är hur fungerar täckningen på iPhone 4. Det sägs att om man håller ner i hörnet på telefonen så kan täckningen försvinna. Jag använder min telefon huvudsakligen i Göteborg där jag jobbar, och här är ju täckningen bra jämfört med man kan testa på andra ställen. Jag pendlar på tåget, där är täckningen alltid dålig. Det upplever jag på min 3GS och upplever på tidigare telefoner också. Jag skulle säga att jag inte har märkt av någon stor skillnad i alla fall på tappade samtal. Så sammanfattningsvis, iPhone 4 är en grym telefon. Den står sig väl i konkurrensen med andra. På vissa områden när det gäller spec så kanske den inte är lika kraftfull som en HTC HD kanske. Men då ska man ju se till att operativsystemet och programmen som finns i dem är olika. Och jag upplever att iPhone 4 helt klart är kraftfull nog för det den används till. Hej då!